responding. Nine,
Sorry, for too high. Men nu har vi fått besök av självaste Felix Burestedt. Mycket vilja där. Det blev lite för stressigt och känslorna tog tyvärr lite över det här slutet. Så är det. En varm förinsvarig. Ja, men det är beslutet om man ska säga. Så att, bara kul att få träffa mycket folk som har sett en mål. Och för övrigt ett väldigt konstigt arrangemang skulle jag säga. Absolut, från serienivå också. Så hoppas så. Det är ännu bättre än att stå och ta höjd på dig. Service over. 3,